presstjänsten Marcus Lia. Hej, mitt namn är Kristoffer Jandahl. Jag gör en serie program som heter Samtal med samhället. Och jag luskar lite i det här med bidrag till nyanlända. Det är mycket rykten ute på nätet bland annat. Det sägs att andra säger att det är så. Vad är det som gäller egentligen? Vad sa du? Samtal med samhället? Samtal med samhället, ja just det. Och frågan var då rörande bidragsdelen här till den som är nyanländ i Sverige, vad det är som gäller. Det pratas om att en del plockar med sig bidrag och åker hem till Somalia och så kommer de tillbaka och lyfter nya bidrag med en ny fru och så vidare. Ja, det är mycket som pratas, det har du säkert hört själv. Vad är det som gäller? Alltså det bästa vore om du kunde skriva ner dina frågor och maila in dem till mig, så ska jag se, kolla vem som kan svara på dem. Ja, du kan inte svara på det i alla fall. Nej, jag är ingen expert på försäkringarna. Nej. Vem är expert på försäkringar då som jag skulle kunna tala med? Det beror på vilken. Alltså om du mailar in dina frågor till huvudkontoret @försäkringskassan.se så kommer de se till att de blir besvarade. Du tror inte att de bara hänvisar mig till hemsidan då så jag får leta fram? För jag skulle verkligen vilja veta vad som gäller i detta, för det är så mycket prat nu. Och den ena historien är värre än den andra. Absolut, om du bedöms inte tillhöra svensk socialförsäkring, då kan du inte få någonting utbetalt. Och om du har flyttat utomlands och inte längre bor i Sverige, då har du inte rätt till ersättning, alltså olika ersättningar från socialförsäkringen. Så är det ju. Men om du är skriven i Sverige på en adress då och så bor du utomlands någonstans, då fungerar det, då kan du få bidrag i Sverige och så tar du med dem utomlands. Är det funkar alltså, så? Det vet jag kan inte svara på sådana här fiktiva, liksom, det går inte. Utan man, alltså, så här, försäkringskassan kontrollerar ju och det finns ju liksom kontroll i instanser. Men för att fråga så här, upplever du att det är ett problem? Är det här någonting som är ett problem? Liksom? Någon fråga som kommer upp? Eller är jag den första som ställer frågan? Ja, det är inte så ofta vi får sådana frågor. Men det är liksom vi har ju en bra kontrollverksamhet. Vi drar in och stoppar framtida utbetalningar på ungefär 1 miljard varje år. Ja. När det gäller så att vi är väldigt duktiga på att hitta saker som inte går rätt till. Sen är det såklart att man alltid kan bli bättre. Ja. Kanske, men du upplever inte att det är ett problem i alla fall? Nej, inte vad jag säger. Jag vet inte. Det kan inte jag svara på. Nej. Jag vet inte. Titta gärna i vår årsredovisning. Där står det lite mer om våra kontroller. Ja, men jättebra. Grym. Tack så bra. Tack. Tack. Hej.